Deshajen. Okej. Varför har du en bandana på dig? Som att du är riktigt cool. Okej, okay, kom, vi boostar, kom. Ja, det går inte att boosta här. Hoppa upp. Alltså, tror inte att det här... Hoppa! Alltså, det går inte, jag kan inte... Hoppa då! Jag kan inte komma högre än så. Alltså, det funkar ju ändå. Ja, det funkar! Alltså, Desmet, vilken jävla kung det är! Nej, okej. Okay, eller, jag menar inte det. Jag menar att jag... Ja. Exakt, sitt ner. Jag bara fyra kills. Alltså, du är fucking kung, Desmet. Sitt inte på min sida. Nej. Du räddar mig där, alltså. Jag räddar allt. Jag är bäst. Säger du? Ja, det gick ju. Bra, Desmet! Nice.